Jag må leva. Jag må leva. Vad fan är julklapp? Men fan. Jag får öppna nu. Men vad fan? Vad är det för barnsäker? Det är typ fjortissäker. Fjortissäker? Ja, fjortis. Hej, jag är bara till att se på mig. Hallå, svär, vilket är det kartongen? Det var typ det jag gör. Men vad fan, alltså kan det vara... Är det du som har slagit in det här också? Hehe. Jag måste vara världens sämsta på att öppna paket. Nu. Eller är det bara Bond? Okej. Ska jag öppna det nu? Klara, där är jag. Räkna. Oh my god. Oh, kolla! Alltså det är typ 10 spänn för varje, eller är det mer? Det är typ 12. You'll never know. 1, 2, 3, 4. Jag kommer bli fet. 6. Det är bara 20 kronor kvar. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 24. Okej, din reaktion, säg någonting. Jag har ont i magen.